jag tror att anledningen till att vårt projekt fungerade, som ändå kändes som ett väldigt smalt projekt och landade så väl i Nakamtenga, var att hela Yennengas arbete går ut på att alla delar av samhället ska funka. Så att det finns plats för varje litet initiativ, finns det en möjlighet att bidra till Yennengas verksamhet. Deras fokus är ju alla de globala målen. Man jobbar ju efter att få hela samhället att fungera. Och där finns det ju möjlighet för väldigt många företag och privatpersoner också att hitta en liten nisch där man med den kunskap man har eller de medel man har kan göra väldigt stor skillnad. Det globala mål som vi fokuserar på i det här massageprojektet är naturligtvis hälsa och välbefinnande. I projektet så samarbetade vi med en undersköterska och en barnmorska som jobbar vid kliniken. Och vi hoppas att de massagemetoder kan bidra till att deras arbete kan bli lite mer mångfacetterat. Det är inte bara fokusera på att använda mediciner och utan även förlita sig på kanske i vissa fall en manuell massageterapi som kan vara väldigt effektiv och smärtlindrande och även få folk att känna ett lugn och en trygghet i en vårdsituation. För Axelsons del skulle det kunna vara väldigt attraktivt för studenter som vill gå och lära sig massage och kunna få komma ut och dela med sig av sina erfarenheter och på så sätt bidra till att upprätthålla det här engagemanget nere i Nakamtenga. Jag tror att det hade varit jättesvårt att genomföra det här massageprojektet någon annanstans. För det finns en sån nyfikenhet och det finns en sån helhet i projektet. Alla delar finns representerade så att det finns så mycket att engagera sig i. Och jag tror att man ska inte vara rädd att vara lite, tänka lite utanför det gängse. Det här är bistånd, det här är vad man gör när man ska hjälpa till och man ska göra någonting vettigt. Man kan hitta delar i det här lilla samhället där man faktiskt kan bidra på ett väldigt konkret och roligt sätt. Oavsett vad man arbetar med här hemma eller vad ens företag håller på med, så går det att hitta små komponenter där man kan göra oerhörd nytta och bidra på ett sätt som kommer Nakamtenga till godo, som kan bidra till att de i det egna företaget här hemma lär sig massa saker. Det blir en väldigt närhet, det blir ett väldigt konkret samarbete. Så jag hoppas att fler kan få upp ögonen för hur fantastiskt roligt det är att kunna bidra med den lilla kompetens man själv, eller det kanske är jättestor kompetens, men i mitt fall så var det ju väldigt nischat, väldigt smalt område. Det här kan jag lär er det här och sen så kan ni i er tur jobba vidare med det.